Den här 4 liters motorn är ju så fram. Det är så skönt. Skjuter och smäller. Och låter ju faktiskt som en riktig racerbil. Jag blir ju så imponerad. Måste inte alla ha en Mercedes AMG? It's very good sound. Good sound. Vill ha tarmen är igång alltså. Det här är helt sjukt. Va? Men jag miljökompenserar ju med våran solel, så jag borde ju kunna prata med Gud att det faktiskt är okej. Okay. Är inte så? Jag tycker det. Ja, det borde gå.